Så, nu ska vi se. Så, lägger vi fröet där. Så, det är viktigt att man tänker på avståndet. För annars kan det bli problem sen när månen ska upp. Så trycker man över den med lite jord här. Det är många som tror att det här med terraforming måste vara jättedyrt. Men så är inte fallet längre, för att nu för tiden så kan vem som helst skapa sina egna världar.